Je fais mon iton. F av x är lika med 400 dividerat med x upphöjt till 2. Och x är lika med är hela tiden större än 0, alltså positiv. Ser ni x där inuti, så ser ni alla siffror inuti parentesen där, de är x. Ser du f av x är lika med den, det betyder att det här är y. Med den i åtanke så räknar vi f av 5. Det betyder att x är lika med 5, titta, som har hänt igen. Så, då har vi 400 dividerat med 5 upphöjt till 2. Så har vi 400 dividerat med 25. Vad blir det? På 100 är det 4. Så 4 gånger 4 det är 16. Ni kan kolla om ni vill. B. Man kan inte göra direkt. Man måste räkna först f av 2. Sen räknar man f av 1. Och sen tar man skillnaden mellan dessa två. Så f av 2 när x är 2 betyder det. Så 400 dividerat med 10 upphöjt till 2. Nej, 2 upphöjt till 2, förlåt. Så 400 dividerat med 4. Då har vi 100. Det nästa, så har vi 400 dividerat med 1 upphöjt till 2. Det är fortfarande 400 dividerat med 1. Då har vi 400. Nu är vi redo att ta f av 2 minus f av 1. Är lika med. Är lika med. Har vi 100 där. Minus 400. Så har vi negativ 300. C. Skulle läsa ekvationen f av x är lika med 25. Alltså den hela den där är lika med 25. Så har vi 25. Jag vill ha en annan penna så att behöver inte göra något särskilt där. Där blå. Okej. Så är vi 25 är lika med 400 dividerat med x upphöjt till 2. Jag vill få bort x upphöjt till 2 under, så multiplicerar jag x upphöjt till 2 till båda led. Så den här blir 1. Så har vi x upphöjt till 2 multiplicerar med 25 är lika med 400. Sen dividerar jag med 25 därför att jag har 25 där som jag vill inte ha, så att det blir 1. Så x upphöjt till 2 är lika med 16, sa vi, va? Den har vi gjort innan, så det är 16. Så tar vi roten ur. X är lika med 4. Varför tar jag inte plus minus 4? Det är en andra grads ekvation. Nej, det står här att x ska vara större än 0. Och minus 4 är inte större än 0. Så jag behöver bara x är lika med 4.